Ni vet inte vad talangaudition är. Det är det här, tror jag. Det är däråt. Tack. Jag är inte rädd för att bli sågad ikväll. Utan jag ska såga. Stefan Karlsson, 58 år och skulptör. Jag är uppvuxen i en familj med 11 barn var vi. Pappa var skogshuggare. Det kanske var bara en dag jag tog sågen och började såga och tyckte det var roligt. Här hade vi ett av världens farligaste verktyg och på den vägen är det. Om jag har förstått hela rätt så har du en speciell relation till en av jurymedlemmarna. Berätta. Ja. Det är så här att vi är lika gamla. Vi ser likadana ut. Han har lite mer skägg än mig. Jag känner Alexander Bard lite grann. Vi har ju gått i skola ihop, vi har haft idrott mot varandra. Jag bor granne med hans bror, känner hans syster och andra bröder. Jag känner hans mamma, jag känner hans pappa. Kanske att han liten aning vem jag är. Jag tror han känner igen min röst. På utseendet så tror jag inte han känner igen mig. Jag hade långt hår förr. Och det hade Alexander med. Lite rött. Stefan Karlsson heter jag. Stefan Karlsson. Och var kommer du ifrån? En liten, liten samhälle i Östergötland. Okej. Okay. Och du har tagit med dig trä, ser jag in på scenen här, va? Jag ska försöka att skulptera någonting. Okej, okay, ja. Ja, vi vill gärna se någonting nytt som vi alla sett tidigare. Så scenen är din, Stefan. Varsågod. Tack så mycket. Ja. Jag är så rädd för sågar. Ja, det är det. Kör vi då. Kör det. Okej. I alla fall annorlunda, det måste man ju känna. Det är ändå bra tv detta ju. Det är fredagsunderhållning. Det luktar också lokalen. Ja, det jag gillar det. Ja, det luktar gott. Eller hur? Vem tror han gör? Va? Har vi någon tidsgräns när vi förväntar oss? Ja, det måste vi ha. Du får ju trycka när du känner att det blir för tråkigt. Man trycker ju inte för man vill ändå se vad det är för något. Jag börjar nästan känna att det är tvärtom faktiskt. Men det här är en trevlig stund. Nu! Yes! Spännande! Yes! Nu då? Alltså är det bara två nu? Oh my god, det där var sjukt bra. Ja, faktiskt. Det måste jag lyfta på hatten nu. Ja, men det är... Det var ändå värt att vänta på. Ja, tjenare Stefan. Alltså, det var ju värt att vänta på faktiskt. Alltså, du visste vem jag var. Jag känner igen din röst. Var ja, kommer du ifrån? Vi har ju träffats ibland. Oj! Vänta! Berätta var du kommer ifrån. Godegård. Ja, det är klart du gör. Nej, men vadå? Vänta. Ja. Vänta nu. Är ni gamla kompisar? Hur känner ni varandra? Hur känner han? Ja. Men jag växte upp där, de här trakterna. Oh ja. My god. Men du, det var ju en fantastisk grej. Det här bara kände skaden någonstans för att jag letar efter något att ha hemma och kasta pil på. Och då kanske det skulle... Det här är ju inte helt unikt. Det är ingen annan som gör det här och gör det här så bra. Fast du har hållit i mina grejer förut. Skulpturerna. Ja. Det här blir bara bättre och bättre. Ja, det är ju ett familjeprogram detta. Ja, precis. Vi kan inte prata om det. David Batra har mycket mer tid på sig att utvecklas här i livet än vad du gjorde. Ja. Alltså jag är väldigt stolt över Godegård just nu måste jag säga faktiskt. Det här var helt unikt vad vi letar efter. Jag säger ja. Det är ju kul när du sågar men inte så kul.
Utan det roliga kommer ju sen när du vänder på den. Så det måste ju i så fall hända någonting. Men visst, kan du hitta på någonting så det händer, det blir en show av det. Så okej, okay, ja från mig också. Tack. Tack. Alltså, du är jätteduktig på det du gör och kul att ni två är vänner och sådär. Men det här är tyvärr inte det jag söker efter i Talang, så det blir ett nej från mig. Men yeah. Det är ju en talang, well, det kan man inte komma ifrån. Absolut. Jag faktiskt tror att jag håller med Alexander och David, så ja från mig. Grattis Stefan, då går vi vidare. This is not the end. Och du Stefan, om du har någon sån här gammal skolkatalog från skolan, skulle vara kul och om du tog med den till låpen så kan vi titta hur... Stefan! Stefan! Nej, han är redan fullt på vägen. Han inte hörde dig. Stefan! Ja. Stefan! Stefan! Kan du höra igen? Fan, jag trodde du hade tagit av det hörselkåpan. Och du bara, jo, jag undrar, har du någon sån här gammal klassfoto eller skolkatalog eller så skulle det vara kul om du kunde komma till min låg för att det skulle vara kul och titta lite på hur Alexander såg ut på den tiden. Ja. Det, ja. Toppen, bra! Är det bra, Stefan? Bra jobb! Okej, kom igen. Stefan, du får hjälpa till att bära Stefan. Här. Stefan! Vad kul att ni tittar på Talang. Men glöm inte att prenumerera på kanalen och det gör ni där. Och vill ni se hela programmet och tittar ni på? C More och TV4 Play. Yes!